dig med Duldig Gaming. Hej, hej! Duldig Gaming! Ja! Nu kör vi på 172! Yes! Yes! Ska man där uppe i hörnet där, eller? Ja, nu gör man det. Där är precis där. Mm. Mm, bra. Du har ett snöre rakt igenom bysten på dig. Ja. Nu ska vi gå och titta lite här. Mm, det hände något kul i avsnittet. Mm. Här det är därför vi är lite på äventyrs... Humör. Vi har klätt ut oss lite här. Klätt ut oss, ja. Med hästar. Hi-ha! Så här. Plopp, plopp. Ja, just det! Mm. Jag ska också ploppa. Plopp! Oj, plopp, plopp! Så! Kan vi ju... Nej! Ska vi köra en favorit i repris? Okej. Okay. La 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 la. Plopp. Så där ser det ut. Så stor. Ser du vad dåligt med trän det är här egentligen? Ja, nästan fått lite seizure attack här, men ja, inte så lite heller. Så. Helt urspassad. Jag tog nog ansikte mot tavlan. Det är en liten skog där precis framför dig, sen resten är bara plains. Ja. Ja, det är konstigt. Det ser väldigt snyggt ut där. Och vidare upp det. Vi får uppdatera den här kartan sen där båten är, sen när båten är klar. Ja! Då får vi uppdatera kartan. Det är bara... Nej, just det, för den syns inte du. Det var... Nej, det är bara att ta bort kartan och gå bort dit och sen sätta tillbaka den igen. I see. Så det är inte så svårt. Så idag ska vi långt norrut. Mhm. Mm, nu är du i ett glas, va? Nu... Ja, jag var där alldeles nyss. Ja. Jag hörde det. Du hör så mycket som du vill höra. Ja. Och hej! Det var jätte... Jag har inte ridit, tror jag, sen vi hämtar dem. Bullen. Ja. Fast den heter också Bullen. Det heter också Bullen? Ja. Nu. Nej, vart är min... Din lider... Aha, jag hade lagt den i åsnan. Kom här. Kom här, Bullen. För du heter också Bullen. Men... Så. Kom! Vi ska se om jag kan gå in här om den... Nej. In med dig! Men... Putta! Gå in då! Jag kanske kan... Nu lossnar man så. Så här. Kan jag göra. Det var bara dörrhål man inte kom in i. Nej. Vad är så då? Nu! Jag hoppade av han i portalen, då gick det bra. Nice! Då undrar jag vart min lid tog vägen. Där! Putta in han! Det kommer min häst här snart. Ja, då tittar jag. Där kom den! Här kommer jag. Ja. Alldeles strax här. Mm, jag väntar. Där är du! Så! Så! Ja, du syns man efter portalen. Ja, ja, det gjorde man. Jag tänkte jag inte på. Vad bra, de här var i trappor. En i helvetet nu är hästarna. Ja. Om man laggar inte. Nej! Fas! Ja, men det här funkar ju. Ja, det går bra. Jamona! Vad snabb min åsna är nu helt plötsligt. Kommer. Oh, vad dumt. Jag visste inte att man kunde åka så här. Det var jättestyrt. Jag förstod att det gick att sätta häst i den, för det går ju att sätta allt i de här. Mm. Men... Och kunde sitta på den själv. Nej, det tänkte jag inte på. Fan, du är snabbare än mig ändå. Ja. Nej! Lasso. Eller piska, menar jag. Men det här går ju bra. Är du framme snart? Nej. Jag ser inte slutet. Är du framme nu? Mm, nu är vi framme. Det känns som att vi borde vara framme, för jag börjar bli kissnödig. Nu är vi snart i slutet av den fina tunneln här. Jag borde kissa innan vi börjar spela in. Ja, det skulle jag gjort det. Jag är så gammal så jag pissar ju. Din hår! Nej, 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 nej! Nej! Brup. Tillbaka. Ja! Ja, nu har jag en brudning här istället. Ja. En toto och inga öron. Hövding brunöga. Hövding brunöga. Den här högg jag ut här nyss när du satt och gjorde någonting. När du satt och pillade med config-filen. Ja, just det! Och gjorde backup på servern. Mm. Här, nu ska vi se. Nu hoppas vi att det funkar som det ska här nu. Mm.
Yes. Puttar in min häst här också. Då kommer han. Aj, aj, aj. Ja, hästen säger jag. Nu vart det natt här. Ja, det blev det. Nu kommer ni få se vad UFO har skrivit i chatten här. Medan jag var hämtar ny häst. Vilken skog. Mm, det är en varm taiga. Nej. Hopp, godnatt då. Någonstans. Har du med i sängen? Mm. Bra, jättebra. Kommer ett får. Ursäkta? Kommer ett får helt plötsligt. Ja, det är jag. Ja, och så är det så här lång fern här. Mm, de är fina. Åh, oh, när det är musik. Åh, oh, vad fint. Kan man ta dem med musiktouch? Nej, det kunde man inte. Men då sover vi då. Det gör vi. Vi passar på att titta chatten nu, gott folk. Ja, nu ser ni. Så där håller du på att fjanta sig. Jag måste sänka volymen på musiken. Så. Vad fort det gick att sova, tyckte du inte det? Jo, det tyckte jag också. Då tar jag min säng här. Ja. Så, och sen plopp. Tar du screenshot på koordinaterna här? Mm, just det. Ganska långt hemifrån här som ni ser, 5,500 block. Så. Tänkte vi skulle springa norrut. För det var det vi gjorde i Nedder. För annars kommer vi tillbaka till gammal mark. Sen gammalt. Ja, jag följer dig här. Ja. Jag är inte så bra på att rida här. Nu sitter jag fast. Ja. Så. Det var väl fint där, en fin skog. Mm. Vi vill hitta alla, inte kanske alla, men de här nya. Åh, det är ju här, Mossstone. Här då hittar vi en sån här direkt ju. Trevligt. Nice. Med Podson heter det va? Ja. Nej, det där var inget. Åh, jävlar vad laggigt. Vad dum jag. Det här är sin touch. De säger att det här ska sprida sig. Jaha. Så nu tar jag lite med min Silk Touch. Mm, gör det. Jag vet inte om det sprider sig. Jag är osäker på det, för jag trodde att det här skulle föreställa löv och sånt som har ramlat ner på backen. Mm, jag har lite mer kräk. Ja, men typ så här, tänkte i barrskog, det här barr och ja, det är sant. Löv och sånt. Trodde jag. Men om det sprider sig så kan det ju inte vara det. För det sprider sig ju inte. Tjocka träd. Hopp. Nej men. Hopp. Och så undrar ni varför vi aldrig använder hästar för. Mm. Det går inte att komma fram riktigt. För att det är skog överallt i Minecraft. Ja, det är ju det. Här kan vi ju hämta most om vi behöver den någon gång. Oh, det var värsta ravinen här. Med en sån vanlig. Ja, här mm. Ja. Ja, den vill jag inte gå i närheten om du ramlar garanterat ner. Bullen. Se. Oh, nej, bullen dog igen. Ja, bullen dog igen. Bullen nummer två dog. Grisar! Det är typ 30 grisar. Ja, och akta revin. Mm. Det var jättenära. Åh, oh, nej! Vattenhål. Men det, man ser ju inte riktigt neråt. Fasen, vilken tät skog! Mm, det är svårt med lagget också. Ja, precis. Det är hästlagget. Mm. Skit. Ja, det kan nog gärna få jobba lite på. Så skulle det gå lättare att manövrera. För rätt som där står man still. Sen plonk, då har man teleporterat sig 20 block eller något. Lägger man i en ravin sen. Ja, precis, det är det jag är rädd för. Det var nya blommor. Vart då? Rosor. Ja, men såna, det är ju alla rosor vart ju såna där. Ja, okej, okay. Jag tror det var såna i alla fall. Poppy. Poppy. Så då har vi ju järnfarmen. Men om ja, du ser... har vi kanske. Ja, alla de vart förvandlade. Mm. Förbenade. Nu har jag tappat bort dig. Åkte du norrut eller? Ja, bara rakt norrut har jag gått. Mm. Nej! Kom här nu. Lilla. Lilla vän. Tar om det igen. Men nej, var är min lid? Mm. Där. Där, plopp. Hörde du det? Jaha. Så, och hopp! Nej. Jag går åt sidan istället. Ja, men helskotta! Jag trodde att det skulle vara lite smidigare än vad det är. Herregud!
Hästar är ju ingenting att... Är de är riktigt, ja. Riktigt värdelösa. Det går fortare med en speed potion bara. Ja! Lagg! Ja! Ja, nu genererar vi ju helt ny mark här också, så precis. Det gör vi inte saken bättre. Men det är spännande att vara ute på äventyr på 1.7. Ja, det är det faktiskt. Det är första gången jag gör i survival. Annars har man bara flyger runt i creative och titta. Kommer ni undra varför jag låter som en Hans Wallén, så är det för att jag fortfarande är jättesjukt i halsen. Ja, precis. Vi är lite sådär halvt. Om ni inte hörde vad jag sa där, för Skype kanske kortade av mitt ljud när Softies pratade, så nej. Sa att jag hade... Nej, det gjorde inte det. Gjorde inte, nej, nej. Ja, det är en inställning, vet du. Jag har jaha! Så... Ja, fina blommor! La, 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 la. De här och de här rosbuskarna är mina favoriter, tror jag. Ja, rosorna är fina. Ja, de här är riktigt snygg färg på. Vad lyser, de här vill jag ha i blomkrukor överallt. Det ska vi ha! Så det här kan man bara få i... Swamps. Det är lite bra och lite synd att de har gjort det så. För det går inte att göra en sån här blommaskin. Som man, för då måste du ha en i varje biom nästan. Varför blommaskin? Som sätter ut bomb i, eller du sätter ut bomb i och sen uppdateras blocken där så blir det mörkt och sen kastar den ut blommor och så. Det finns, vet du! Ja! Vi ser vilket håll var åt det här åt. Där är ju en... En swamp. Åh, det är så svårt. Hål. Höger, vänster. Komethål. Komethål. Det är en komet som har ramlat ner här. Ja, just det. Jag tror vi strövar häråt, va? Jag tror jag skulle vilja kunna gå med hästar. Jag skulle vilja att de gick normalt och sen sprang med sprintknappen, för du kan ju sprinta med hästarna, men jag vet inte, jag tror inte det gör någon skillnad. Vad man... heter den, en häst går? Skrittar. Skritt kanske. Skittar. Du vet, man har ju gått på ridskola, det där kan man ju. Hinner du med? Ja, jag ser det. Grisar överallt. Jag vet inte vems häst som är snabbast, jag tror att det är din, för den här verkar ungefär lika steg som åsnan. Ja, jag har ju hastighetsmätare på mig, vet du. Ja, du har det? Mm. Ja, men det tycker jag om. Installera i nacken på den. I hästen, ja. Mm. Det här ser ut som vi kommer fram till något typ av hav här. Och det... Men vi har ju tur, för att nu har de ändrat på det. Ja, exakt. Men vi kan ju inte få med hästarna över havet. Nej. Kan vi ju inte. Vi kan ju, men det tar lång tid. Ja, vi kan ju simma med dem. Fast då hade det gått fortare och bara döda den. Nej, där ska jag inte ut. Det var för djupt. Tag i en båt. Ja, du tog ju print screen på koordinaterna. Yes. Det är jättefint här nu. Witch hut! Är det en häxa inne? Jag har aldrig sett en häxa när jag gått in i sån här. Just det, det spånar ju såna naturligt nu. Det får vi icke glömma. Aha! Coolt. Då får vi tillbaka. Ja. Det gick inte att komma ut längre där med Toton. Det här var bara en udde eller något. Går jag åt söderut nu? Ja, det gör jag. Lite... Oh shit, vilket hål det var där! Oh nej! Det här är inte lätt. Vilken inlevelse, fast du är sjuk. Ja. Oh shit! Jag orkar inte använda halsen alls, typ. Nej, jag är buktalare, gör jag. Jag pratar med buken. Och därför är jag så tyst, för att jag vill inte säga så mycket. Jag kommer sitta och hosta sen så lungorna flyger ur mig, men det gör inget. Egentligen tvekar jag till att spela in det här, men... Jag gör det för YouTube. Under knivhot så... Var det så ändå? Mora kniv. Ja, mora knivhot. Mora nissehot. Det är hemskt. Ja, det är det. Såg någon live en gång. Usch. Hård! Mora träsk, menar du? Ja. De såg jag live. Mora nisse, sa du? Så är Mora Nisse. Jag menar Mora Träsk. Ja, jag förstod det. Ja, det förstod du väl. Här är en ny biom. Vart då? Till höger här. Ja, där. Det är ju en sån här björkskog. Typ Birch Forest. Eller inte ny biom, men ny för området. Jo, men den är ny. Björkskogar är ju nya. Birch Forest heter det. Men hästen! Oh.
Får beskära träd här mitt i allting. Ja. En sån där med massa blommor, vad heter de? Så här flower forest eller någonting. Ja, just det. En sån vill jag hitta så vi kan få alla nya blommor. Mm. Här är röda stora rosbuskar. Är det det? I got it. Går det att ta dem med händerna? Ja! Yeah! Rosebush. Mm. Rosebush. George Bush dotter. Rose, ja. Mm. Ja, fan, fanns det inga fler? Nej. Klent. Jag hade något på armen, men det var... Visst, det där, ja. Var visst hörlursladden. Jag tror det var en äckligt djur. Jag ska skåda lite här. Jag ser ju mer blommor till vänster. Snärt ner till vänster där. Mm, röda. Mm. Så man kan jola det med hästen. Jag tänkte faktiskt leda ner den här. För säkerhets skull. Mm. Ja, du tänkte hoppa ut i vattnet. Mm, precis. Ja, det är inte fan. Och här var det brant. Jag vill prova. Ja, det förstår jag. Fast tänk om hästen dör. Ja, då får du gå sen till fots. Ja. Här kan man nog tvinga ner lite liv för att skada. Hur många hjärtan hade in? Det ska se. Jag hade 11 tror jag. Åsnan hade 13 har jag för mig. 10 har jag bara. Du har 10. En rad. Mm. Ja, precis en rad, ja. Var det bara lyser om busken här? That's what she said. Rosebush, oh yeah, de är så fina. De där ska jag ha överallt sen. Överallt. Jäkla lid och bara försvinna där. Tappade min lid. Tappade du bort den? Nej, jag hittade den. Men häst, jäkel! Ja, där är du, ja. Nu ser jag dig. Jag går upp på kullen här och så kan vi sova. Mm. Det... Men det går inte skiftklicka ner grejer till hotbaren när man sitter på hästen. Nej, jag vet. Irriterande. Så. Hälpen. Så. Ska vi sova? Kom igen. Vad de hette? Blue Orchid. Ja, men få helvete, hästjävel. Få helvete. Jag ska bara trimma en buske här. Ja. Allt om min buske. Fina sängar. Mm, Dora. Mm. Godnatt. Ja, du, är då hästen? Du spänner inte fast den. Han slår iväg i alla fall. Ja, de gör ju det. Jag sov ju lite så länge. Jag älskar Hans Fahlén och hans snor. Mm. Tre blans. Fick ett sms. Det stod köttet. Köttet! Mm. Håller på att göra stek här. Det tar ju 4 timmar. Och fy fan. Så jag måste gå och vända på steken en gång i timmen. Långkok. Ja, det blir asnice. Det brukar vi göra på söndagar. Mm. Oh, hej. Fast det är måndag idag. Nej, tisdag menar jag. Ja, fast idag är det ju... Oj, nu slog jag på mikrofonen igen. Jag hörde det. När jag kliade mig på olämpliga ställen. Just det, då har vi den där nere. Ja. Jag tycker att de där blommorna är roligast. För då kan man ju... Då behöver man inte blanda massa färger. Då blir det ju rätt färg direkt. Hej då, hästen. Kollar du på den lite? Jag hittar mer andra blommor här. Jag ska ta dem också bara. Men, kossa. Vad är det här för något? Peony. Hittar jag här. Peony. Penis. Peony. Där är du, ja. Så här. Ja, men sådana vi tog där uppe. Där, ja! Mm! Fick också en peony. Fick du den? Mm. Jäklar, ja. Snodde. Kan jag kalla det för. Snoddas. Men... Vi ska upp här, va? Ja, exakt. Det gick lite lättare att springa bland de här träna.
Softis, lite lättare. Mm, lite lättare. Vad kommer vi ut? Åh, jag drar in! Ravine! Fortfarande Birch. Hopp! Nej. Jag har klarat. Min var väldigt dålig på att hoppa. Jag kunde inte hoppa två block ens en gång. Liljak! Ja, precis. Just det, man kan ju ta när man sitter på hästen, vad dum jag. Mm. Jag menar inte att du är dum, men... Nu hade vi det. Ja. Jag bara... Mm. Då är det. Och det är mer såna här, de är fina. Mm. Take them. Gimme. Den vill jag ta. Är du nära mig? Yes, jag sprang vidare. Norrut. Hämta lite mer. Där är du. Ja, det är bara att ta så mycket man orkar. Det här är väl norr? Ja, det var det. Åh, oh, shit, att jag ändå var här. Mm, hår i mun. Trevligt. Gott! Gott! Nej, men sån här igen, svampbiom. Hur är superlaggig? Oh, shit! Ja, märkte det. Jag väntar lite här. Mm, jag väntar också här. Mm. Jag vet inte vart han kan vara. Jag är framför dig. Väldigt säker på. Ja, det är jag. Rakt norrut är jag. Mm. Där. Här. Där sitter Peony. Där gjorde det. Ska vi ta? Ja, vi kan prova. Ja, men min hoppar ju inte i nedförsbacke. Den bara... Det är fin lite grottan var nere. Ja. Snuskiga farbror. Jag är inte riktigt kry. Jag skyller på det. Rosbuskar. Hittar du flera? Mm, här uppe. Oh! Väldigt otrevlig höjd det här tycker jag. Björni. Tack. Ja, massa rosbuskar. Tre rosbuskar. 11 blue orchid. 9 lilac och 22 blue orchid och 11 peony. 17 rosbuskar, 17 oh. Blue, nej, 20 blue orchid. Nice. Ska vi fortsätta ströva? Ja, tycker det. Jag är uppe på kullen. Mm. Coming. Här var det en typ av hål. Akta. Wow. Det var farligt där. Nej. En shear hade inte varit dumt haft med sig. Nej, vi får nu gräva efter lite järn tror jag. Det här var ju... Nej men, den här är ju... Halt eller något. Han hoppar ju inte när han ska, när han blir tillsagd. Jag har sagt åt mig. Ja, jag har ju gjort det. Nu då, nu ska vi se. Ah, jag blev skadad. Nej, fastna igen. Jag råkar göra min häst halt och hoppa ner. Mhm. Är det brans? Ah, hård! Ja, men ge mig! Åh! Oh! Du hade rätt, det var högt där. Mhm. Jag vill icke dö med Toton. Men jag kan ju säga det nu. Oj. Om vi hittar en åsna, då kommer Toton att dö. Ja. By my sword. Kommer den att dö, så ska jag ta en åsna istället. Och gissa vad den ska äta? Jo, den ska äta bullen den också. Det är så fint namn. För jag tycker om bullar. Mm, men inte han om bullar. Nej, det åt jag förut. Det var inte gott. Nu, och... Nu har jag nog tappat bort farbror, men... Ja. Det är för att jag sprang så långt bort. Försöka komma... Spring bara rakt norrut. Mm. Så vi kommer ut ur den här rackarnskogen någon gång. Finns ingen plains någonstans? Ja, det vore skönt faktiskt. Ja. Jo. En jättestor plains bara. Det är en plains precis här. Jaha! Norrut. Öst. Öst. Minus 900, minus 7800. Mm. Där börjar en plain. Då finns det ju chans att hitta åsna. Massa blommor! Ja, det är ju här med. Det är... Vad heter de här? De heter... Oxide Daisy! Whoopsie Daisy. Whoopsie Daisy. Oxide Daisy.
blommor, blommor. Aj, aj, mitt öra, det dog. Hittar du? Nej, jag fastnade i ett träd. Aha, okej. Okay. Vad är det här då? Det var inte likadana. Azurblött är det. Ja, en sån. Rosen! Titta lite, se om jag ser någon häst. Det är åsna. Mm. Nej, inte vad mitt öga skådar just för tillfället. Nu är jag i plainsen här. Är du i plainsen? Chords. 8, 6, 8 minus. 8, 6, 8. Så är det då? Ja. 8, 6, 8. 8, 4, 6 är jag på nu. Så. Och sen 7, 9, 7, 2, 4 menar jag. 7, 9, 2, 4. Mm. Minus. Då borde du vara här borta. Ja. Jaha, jag gick till plus. Mm. Här hittar jag Oxidase, ja, precis. Där är du. Plocka blommor i mitt hår. Ute med hästar och plocka blommor på en äng. Så bara jag kan se. Girly men for the win. Girly. Here's your girly. Ser du någon donk? Jag skulle jättegärna härma dig, men jag kan inte. Nej. Rätt åt dig. Tänk de som får se mig i den videon första gången här. Ja, sen hör om dig för första gången nu, ja. Ja, precis. Vad, den där tänker jag aldrig titta på igen. Nej, låter så konstigt. Ja, prenumerera direkt. Det låter som han, vad heter han? Kermit plays Minecraft, eller vad fasen den hette. Kermit, ja just det. Ja, han så lät så konstigt. Ja, sure, vad är det här för blomma? Det var det där blött. De här små. Blött. Ja, sur blött. Mm. Softies. Ja. Österut, söderut, norrut. Norrut. Mm. Hela tiden. Där var det. Då är det så lätt sen att veta åt vilket håll. Nej, nu sprang du österut, västerut menar jag. Nej, häråt. Jag sprang hela tiden. Ja, jag såg du sprang västerut alldeles nyss för en sekund. Jag letade efter dig. Hästarna. Det var väldigt dåligt med hästar här. Måste jag ju erkänna. Mm, här häst. Är du? Är du på riktigt nu? Men det är ett litet föl och sen är det massa bruna hästar bara. Mm, då, det finns ju chans att hitta åsnor. Mm. Titta lite. We want the ball. Va? The ball. The ball? We want the ball. Bull. Ja, bullen! Mm. The bull. Nu fattar jag. Vad är det du pratar om? Kossa. För det kan ju finnas så här sunflower plains heter det också, med massa solrosor på. Bruna gnäggisar. Buna? Mm. Jäkla pumpor det var där. Mm. Väldans massa. Ja, det såg jag förut också, skitmånga. Ja, för sådär många har man ju nästan aldrig hittat förut. Nope. By! Oh! Finns det blacksmith? Nej. Nej. Skitby. Åsberg som dödar han. Ja, döda Åsberg. Rätt åt han. När det inte är våran Åsberg. Det finns bara en Åsberg och det är våran Åsberg. Mm, the original. Original and best. Hur jävlar. Med ditt svärd. Mm. Verkar ju väldans dåligt med åsner här, måste jag ju få påpeka. Dåligt med sol också. Oh shit! Trodde jag hade stannat, men det hade jag tydligen inte. Här har vi såna här blommor. Ska vi sova lite snabbt? Mm. Vi sover jättesnabbt så behöver jag inte binda fast hästen. Mm. Skavfötters. Ja, jag ser dig. Så. Oh, älskar Hans Fahlén, han snor. Nej. Jag fick jag båda. Mm. Tack. Hans Fahlén häst. Mm, verkligen. De här ska vi ta. Lilac är det väl? Nej, tulip var det visst. Glömde ihåg. Mm, du glömde ihåg. Här är det någon... Nej, jag tror det var savann. Vad var det för något då? Nej, det var en vanlig träd. Det hade laddats in konstigt. Mm-hmm. Men jag kan tänka mig att det finns savann och sånt runt omkring här i kring eller krokarna. Orangea blommor har vi inte. Det är väl tulip också, antar jag. Orange, ja. Tulip. Ja, precis. Det är olika färger på dem.
Ska vi fortsätta norrut? Ja, det är för sent nu, vet du. Ja, okej. Det är ringde där, han är asförbannad. Hunden. Hund. Jag börjar hosta på riktigt bara för jag larvar mig. Vad skönt, du kan sluta prata när som helst alltså. Ja, när som helst kan du sluta prata. Kan du vara tyst ända tills imorgon? Ja, vad skönt. Ska vi avsluta här då så kan jag sluta prata? Ja, det tycker jag. Kära tittare. Jag ber er. Var snälla mot oss i kommentarerna. Gärna. Gilla videon. Om ni gillade den alltså, så tar ni en tumme upp den. Ja, annars behöver ni inte göra det om ni tyckte den var skitdålig. Kan ni lämna en kommentar där och sen säga vad ni tycker om oss och videon? Mm, det kan ni göra. Och sen kan ni skriva om ni tycker om att vara förkyld eller inte, för det tycker inte vi. Mm, nej. Tycker ni det? Jag tycker inte om förkylningar. Lämna din åsikt du också. Jag tycker inte om nazismen heller. Nej, det gör du inte. Vad tycker ni om nazismen? Lämna gärna en åsikt. Vill ni få kontakt med oss på något sätt så finns vi på Facebook och Twitter och AskFM och länkarna finns där är det. Och jäklar, du bara dansade. Du jäklar, skitcoolt ju. Det där måste du kolla på sen. Ja, då hörs vi imorgon. Hej då! Hej då! Vinka så här. Ja, hej hej. Jävla pickaxe funkar aldrig. Ja! Vad gör du? Men det kan ju inte gå i vägen. Men du måste ju ta det lite lugnt när tittarna ser oss. Hej YouTube! Kan du ju passa på att prenumerera när ni ändå är här? Ja, och gilla oss på Facebook så blir vi glada.